Vem måste lämna ön? Se dagens utrustning för att se vem som får kicken på Total Drama Island om en stund. Häng med bakom kulisserna i Total Drama Action om ett ögonblick. Vi ska ta med dig till Pikachu Island där det verkligen är drama. Dagens utmaningar är klara om ett ögonblick i Total Drama, det ridonkulösa loppet. Det är dags att trycka plattan i mattan, för vi ska hänga med Total Drama till det ridonkulösa loppet. Om en stund reser deltagarna till ett nytt land i Total Drama, det ridonkulösa loppet.